Det är ju flera BP-spelare som har gjort det tidigare. Här har vi 1-0. Vilket mål! Det är mycket vackert och det är Joakim Rönnemo som gör det efter den där hörnan. Ja, snyggt. Och vi har alltså 1-0 för IK Frej. Joakim Rönnemo gör målet. Det var en väl slagen hörna. Som ledde fram till det där ledningsmålet. Och så här såg det ut. Rönnemo möter perfekt med huvudet. Och 0-1 är ett faktum. Det är ganska slarvigt nu. Det gör att det blir spel fram och tillbaka. Här har vi 2-0 för Frej. Och det är Akpoveta som är där framme. Men det var en Degerfors-spelare med i sammanhanget där också. Vi har 2-0 för Frej. Och det är Akpoveta som gör sitt andra mål för säsongen. Ja, det är jobbigt naturligtvis för hemmapubliken. Så här såg det ut, inlägget. Och så är väl Akpoveta på den där i alla fall. Och vi har 2-0 för Frej. Kan spela både och. Här är det rörigt och här är det faktiskt reducerat för hemmalaget som gör 1-2 i detta ögonblick. Och nu har de bråttom att sätta igång spelet igen här. Ja, det var en rörig situation verkligen efter hörnan. Men mål är det. Och så här gick det till. Här kommer hörnan. Och högst i luftrummet där det är Solberg som är uppe och nickar. Sen kanske det tar på ytterligare någon spelare. Fritsson, mycket fin teknik. Får tillbaka bollen Fritsson. Och här då, är det straff? Nej, och det är mål! Det är mål! Det är en fin kvittering av Ludvig Fritsson. Ja, en mycket intressant situation. Som avslutas med att Fritsson sätter dit kvitteringen för Degerfors. Ska kolla på den där sekvensen igen naturligtvis. Och vi har 2-2 i matchen. Och Fritsson gör mål. Så här såg det ut. Här kommer Fritsson. Och här ser det ju nästan ut som att det är en straffsituation. Men Fritsson får ju bollen perfekt där. Och kan göra sitt första mål för säsongen. Över de 90 minuterna. Fritsson lyfter. Och så är det knuff in i straffområdet. Men ingen straff. Och det är Nutt Andersson som blir förfördelade i ögonblicket. Och man ville ha det till en straff, men det tyckte icke domaren. Jaha, Patrik Werner visas upp på läktaren. Han blev förgrymmad när det inte blev någon straff. Som Werner tyckte att det skulle vara. Och då visar domaren helt enkelt upp honom på läktaren. Den så spelskicklige. Ah, skickar den ut över kortlinjen och det är slut på matchen. Vi har 2-2 på Stora Valla.